Så där. Det jag gör här är att jag ska visa att den här saknar rötter. Så jag börjar att titta på högersidan här och undersöker minsta värdet. Minsta värdet. –3x i kvadrat minus 2x plus 112 kan få. Sådär. För det här, här har jag en minimipunkt. Jag har en positiv x-dot här och jag har här plus 112. Så den här kommer att få ett minsta värde någonstans. Och hur stort eller hur litet är det här minsta värdet? Så då säger vi att det här är en funktion. Vi kan kalla den här för f av x. Sådär. Och så sätter vi f' av x, vi deriverar den här, så får jag 6 stycken x minus 2. Och så sätter vi f' av x är lika med 0. Det här betyder då att 6 stycken x minus 2 är lika med 0. Jag tar och faktoriserar ut en 2. Sådär. Då får jag 3x minus 1 är lika med 0. Och när är det här 0? Jo, det är ju när x är lika med en tredjedel. Så där. Okej. Okay. Så när x är lika med en tredjedel så antar den här sitt lägsta värde. Så då har jag 3 multiplicerat med en tredjedel i kvadrat minus 2 gånger en tredjedel plus 112. Och det här kan jag ju slå på räknaren. Sådär. Upphöjt till 2 minus 2 tredjedelar plus 112. Och det här är då detsamma som 111 och 2 tredjedelar. Sådär. Så det minsta värdet, så minsta värdet högersidan kan anta är 111 och 2 tredjedelar. Okej, okay. Så då vet jag det. Det här är ju då en kombination av en sinuskurva och en kosinuskurva på vänstersidan. Och då vet jag att sinuskurvor och kosinuskurvor, de är symmetriska kring x-axeln. Så här har jag någonting som varierar värde uppåt och neråt kring x-axeln. Så jag undersöker här då största värdet. Vänstersidan. Kan anta. Sådär. För om jag kan bestämma då att det största värdet som vänstersidan kan anta alltid är mindre än det minsta värdet som högersidan kan anta, då kan jag med säkerhet säga det att här så saknas det rötter. Det finns ingen punkt där vänstersidan är lika stor som högersidan. Så då ser jag här då i formelsamlingen så har jag den här formeln för att sammanfoga då en sinusfunktion och en kosinusfunktion till en sinusfunktion. Och då ser jag det att konstanten här och konstanten där ersätts av en ny konstant. Och den nya konstanten är ju det där då. Så vi får att C är lika med roten ur 36 i kvadrat plus 105 i kvadrat. Så vi slår det där. Så, och så tar vi roten ur på det. Sådär, så är det lika med 111. Sådär. Så därför, så eftersom att sinus här då sen är en
funktion som är symmetrisk kring x-axeln. Och det största värdet som sinus kan anta, det är 1. Så är det största värdet som den här kan anta 1 gånger 111, alltså 111. Så 36 sinus x plus 105 cosinus x kan aldrig bli större än 111. Så största värdet för vänstersidan är 111. Alltså kommer ekvationen sakna rötter. Det vill säga vänstersidan kan aldrig bli lika stor som högersidan. Sådär.